Så, då har jag en 9 före parentes, så jag tar och multiplicerar in nian, så får jag 9y här. 9 gånger 2, det är 18, och lika med 12. Och en 2 före den parentesen, då tar jag och multiplicerar in den tvåan också. 2 gånger 3, det blir 6y. 2 gånger 4, det är 8. Sådär. Sen tittar jag vilken sida har flest y. Här har jag 9y, här har jag 6y. Så det där är mindre. Så tar jag bort de y igen genom att ta 6 y där och 6 y där. Och då har jag tre stycken y kvar. Plus 18 är lika med 12 plus 8 som är 20. Sedan tar jag bort, här. Tar bort, 20, eller tar bort 18 från båda sidor. Så minus 18 minus 18 sådär. Och då kommer den och denna ta ut varandra och tre stycken y. Är du lika med 2? Sen delar jag båda sidorna med 3. Kommer de att ta ut varandra? Och jag får att y är lika med 2 tredjedelar.